idag hade jag tänkt att vlogga, för idag så ska jag se Dolly's Tale igen. Och förmodligen är det här sista gången för år, så sorgligt. Jag vet inte när det blir nästa gång riktigt, men det blir väl nästa år, hoppas jag. Och som ni ser, jag har sminkat mig. Det är det enda jag har gjort, men jag är inte helt klar med mitt smink. Alltså det är helt sjukt, jag brukar sminka mig på en kvart 20 minuter. Men min hy är så extremt dålig att jag har tagit mig in 1 timme och 10 minuter. Alltså fattar ni vilken skillnad det är? Och jag är inte ens helt klar, jag har mascara kvar. Men det är det enda som jag har kvar. Det är ganska sjukt, men min hy är jättedålig. Så jag vet inte om ni kan se det, jag har försökt sminka över det. Men det känns lite fortfarande. Jag har liksom stora sår över hela ansiktet. Liksom här, pannan, precis vid ögat. Och det har ju med min allergi att göra. Det är liksom allergiska sår och eksem. Det är både sår och eksem, för jag får både och, jättekonstigt. Jag hade i alla fall tänkt att visa vad jag ska ge till Dolly's Tale den här gången. Och som vanligt jag har det på så här. Det är ganska mycket. För det här är typ liksom det jag hade kvar hemma. Sen alla andra ställen. Så att det här är liksom resten som jag hade kvar hemma. Så att det är extremt mycket den här gången. Vi kan börja med det här jag målade igår. Alltså jag kan bara säga så här. Jag hade en vanlig, jättedålig blyertspenna när jag målade den här. Vanligtvis när jag målar såna här teckningar. Så brukar jag ha lite bättre pennor. Men jag hittade inte min bra penna. Så att den blev kanske inte jättebra. Verkligen inte. Jag hade kunnat måla den så mycket bättre om jag hade haft en bra penna. Men den blev väl någorlunda med tanke på att jag hade en väldigt dålig penna. Men det här är i alla fall en... jag har ritat av Molly. Så den här är då till Molly. Sen så har jag en julklapp här. Det står god jul Molly önskar Julia. Ingen aning om vad det är. Alltså jag gjorde de här. Det är fler nämligen. Det är en till Polly och en till Polly. Jag gjorde de här för över ett år sedan. Så jag har absolut ingen aning om vad som är i. Det är liksom långt över ett år sedan jag gjorde dem. Så att jag vet tyvärr inte vad som är i. Men någonting är det i. Och sen kommer vi till teckningarna. Och det är ju en hel del här i. Väldigt mycket. Ni ser ju. Det här är nog det sjukaste. Oj, den har typ gått sönder den här mappen också. Först och främst så är det typ så här påskägg. Ja, det var 2 år sedan jag gjorde dem här. Eller 2 år sedan, 1 år sedan blir det ju. Det blir ju 1,5 år sedan blir det. Typ, tror jag. Ja, det måste det bli. Det står i alla fall ett M på Mollys, ett P på Pollys och ett H på Hollys. Sen har jag gjort den här. Och det är en donut. Och, alltså den går att öppna så här, men det är ingenting inuti. Utan det är meningen att den ska kunna stå så här. Sen en väldigt förstörd teckning som har legat i mappen väldigt länge. Det står glitter och det är ju för att jag tror att den här skulle varit till glitter tour. Men nej, det är den inte nu. Sen den här gjorde jag för jättelänge sedan också. Happy birthday Molly och Polly står det på. Jo, här har vi till Holly då. Grattis i efterskott Holly. Fint, fint. Sen så har jag gjort den här. Jag har även gjort den här, vet inte riktigt vad det ska vara, men någonting. Det står att den är till Molly. Jag har även gjort en till Holly med massa diamanter på. En till Polly med massa typ blommor på eller vad det kan vara. Jag har en, det här tror jag är från en Dolly's Tale tävling jag var med i när man skulle göra typ en Dolly's Tale önskelista. Men jag tänkte, de kan väl få den, jag vet inte vad jag ska göra med den. Vill de slänga den så får de göra det. Så här ser den ut i alla fall. Sen så har jag den här till Holly. Det står A Kiss Under the Moonlight. Även en likadan till Polly. Och en likadan till Molly. Sen är en text här. Any day without you is incomplete. Den är till Molly. En julgran till Holly. Jag tror att jag gjorde den här kanske förra året. Men det passar ju bra nu för det är typ jul igen. Och sen så har vi även en till Molly här. Och en till Polly. Vi har även lite paket, så här har vi Hollys paket. Och här har vi Mollys paket. Och sen så har vi även Pollys. Sen så har vi den här, jag vet inte riktigt vad man ska kalla det för. Men ni ser ju vad det är. Man ser ju vad det är i alla fall. Men jag vet inte vad jag ska kalla det för. Så här ser de ut i alla fall. Sen den här juliga teckningen till dem alla. Det var väldigt mycket julsaker här. God jul har vi också. En polkagris till Molly. Jag för mig att den här pennan som jag målar med skulle vara rosa men att den blev typ röd när jag målar med den. Sen har jag gjort den här till Molly och det står du och jag mot världen. Sen så har jag den här till Molly, det är en text och det står
I never been so scared of losing something in my life. Then again, nothing in my life has ever meant as much to me as you do. Sen har jag en blomma till Molly, en blomma till Holly, en blomma till Polly, va? Ja, Polly. Så, på det hållet. Sen så har jag målat den här till Polly med hennes symbol, måne. Sen så har jag målat den här till dem alla. Vi har den här till Molly. Och så tror jag att det är likadan till Holly, va? Ja, en likadan till Holly var det bakom. Och sen här så har vi en sån till Polly också. Sen så har vi en unicorn till Molly. Och en till Holly. Och även här bakom en till Polly. Sen det här vet jag dock inte vad det ska föreställa riktigt. Men den här har jag gjort till Polly. En likadan till Holly och en likadan till Molly. Och det var faktiskt inte allt. Jag skojar bara. Det är fler saker. Jag trodde det var allt. Men det var visst fler saker. Ännu en gång den här som jag inte blev klar med. Men det står så här Dollars Day, Love Tour, Halmstad och folk som skulle dit. Men jag hann inte blivit klar med den heller. Som de andra. Tråkigt nog. Sen så har jag gjort den här. De här gjorde jag nyligen. Den här är till Molly. Det står Merry Christmas Molly. Och så är det typ massa så här grejer. Ja, ni ser tror jag. Och sen så har jag gjort en sån till Holly också. Och även en till... Åh, de har nästan limmat fast sig i varandra. En till Polly. Sen så är det ett litet paket här i. Det står God jul, Dolly, Stella, önskar Julia. Ännu en gång. Ingen aning om vad det kan vara. Jag tänkte säga pärlplatta, men den är väldigt smal för att vara en pärlplatta. Så jag skulle nog inte tro det. Jag har ingen aning om vad det är. Dock så är det ett paket kvar som är stort. Jag tror att det här är en pärlplatta på typ en kartong. En ganska stor pärlplatta som jag limmat fast på en kartong här i. Jag är inte säker, men jag skulle tro det. Och det var allt som jag skulle ge till Dolly Style den här gången, tror jag. Ja, det var allt som jag skulle ge till Dolly Style den här gången. Och jag är så taggad på idag. Det ska bli så roligt. Men samtidigt så känns det typ jättekonstigt att det är sista gången nu. Jag vet inte. Det känns typ konstigt och det känns... inte bra på något sätt, jag vet inte. Men nu så ska jag sätta upp mitt hår, sätta på stickers och byta om. För jag har fortfarande pyjamas på mig, jag har kofta över. Ni har inte sett min fina pyjamas, jag kollar. Jag har Dolly Style tröja, som pyjamas tröja. Den här är min pyjamas tröja. Jag har ju en sån här också som jag har som vanlig tröja. Men jag har en sån här pyjamas tröja också. Det här är typ i storlek M tror jag. Eller L eller någonting. Det är så här jättestor tröja för mig. Som jag ska ha som pyjamaströja, så skön älskar jag har. Den fick jag av Nora när jag fyllde år. Så det passade ju nu att ha innan en Dolly Style-konsert. Men nu ska jag fixa klart det sista. Och om ungefär en och en halv timme kanske så drar vi. Nu är jag helt klar, så jag hade tänkt att visa er min outfit idag. Och först så har jag ju bara perukfrilla för att jag ska sätta på mig peruken i bilen. Sen så har jag min heart top. Jättefin. Och kjolen som hör till det. Den mörkrosa kjolen. Och även ett par knästrumpor som jag inser har glidit ner. Vita knästrumpor. Sen kommer jag ha samma skor som jag haft på de andra Love Tour-stoppen. Och även min jacka på mig sen också. Men jag har inte på mig den just nu. Sen har jag även en rosa Dolly Style choker. Och så har jag massa armband. På vänster hand så har jag 5 stycken armband här. Lite olika. Och på höger hand här så är det 2 Dolly Style armband och ett Julia Spindel armband. Det är ungefär en timme kvar tills vi ska åka. Så jag blev faktiskt klar ganska fort ändå. Det var bara att det tog så extremt lång tid att sminka. Så det var faktiskt väldigt lång tid att sätta upp håret och sätta på stickers också. Men av någon anledning så blev jag klar fort ändå, även om det tog så mycket längre tid. Jag tror att det kan vara för att jag var vaken väldigt tidigt i morse. Så det kan ha med det att göra. Nu sitter jag i bilen och det är äntligen dags för att åka. Jag är så taggad verkligen. Och det är jättekallt i bilen. Så jag tog med mig faktiskt en filt från studion. Tog jag en filt och tog med mig och la i bilen för att över mig. För att jag fryser så mycket. Men nu ska vi åka och det tar, jag vet inte exakt hur lång tid det tar. Men det tar lite mindre än en timme i alla fall. Yeah.
äntligen framme. Och som ni ser, det har redan börjat bli mörkt. Och de har inte ens öppnat än. Vi har parkerat ganska precis utanför. Men vi får sitta kvar i bilen. För de har inte öppnat än. Vilket är lite konstigt faktiskt. För det är ändå inte, vi är ändå inte sådär jättetidiga. Och det är fler som har gått förbi också och kollat om de har öppnat. Men det är helt kolsvart. Alltså de har inte ens några lampor tänt där inne överhuvudtaget. Men vi får väl vänta. Se om när de öppnar egentligen. Kanske om en halvtimme, timme någonting. Okej, de bör öppna inom en timme. För annars är det ganska sent att öppna om en timme. Nu är jag äntligen inne och jag står i kö till att köpa. För jag ska köpa några saker. Jag vet inte riktigt vad jag ska köpa utan det får vi se. Men någonting ska jag köpa i alla fall. Nu så har jag handlat klart och det är typ 45 minuter kvar tills allting börjar. Och jag handlade bland annat en Polly-ryggsäck. För jag har ju Mollys och Hollys. Så då handlade jag Pollys också så jag alla tre. För jag använde dem så mycket att det var verkligen värt det. Men nu ska jag vänta på en kompis som är inne på toa och sminkar sig. Nu har jag äntligen kommit in till själva konserten. Och här framme har vi scenen. Så nu ska det bli jättekul att se dem. Så det är jättekul. Och nu står vi i signeringskön. Mina föräldrar hade tydligen passat plats åt oss i signeringskön. Så vi står ganska långt fram. Vilket är jätteskönt. Eftersom att jag måste tvätta bort mitt smink väldigt fort. Så det är jätteskönt. Så snart får vi träffa Dolly Stay. Han är alltid van, han har alltid varit. Det tror jag.
tvätta bort mitt smink och tagit av mig peruken. För som ni vet, som jag sa, att jag måste tvätta bort mitt smink direkt efter. Eftersom att jag har så dålig hy. Men jag ska stanna en liten stund till. Jag vet inte hur länge till, men en liten stund till. Så ni får hänga med. Hej! Hej! Vad heter ni? Esther, Lili. Hur gamla är ni? 10. Brukar ni titta på min YouTube-kanal? Ja. Vilken är er favoritvideo? Dollarstadvloggen. Kul, tack så mycket för att ni ville vara med. Shout out till Julia Spinnell på in på YouTube. Prenumerera, subscriba, dela. Men de får gå in på er YouTube-kanal också. Ja, eller hur. Vad heter den då? Official Dollarstadvloggen. Heter ni inte Dollarstadvloggen? YouTube heter Official Dollarstadvloggen. Ni heter väl bara Dollarstadvloggen? Nej. YouTube heter väl Official Dollarstadvloggen? Det är så många olika. Gå in och följ oss i alla fall. Sätt på oss. Oklart namn. Vi vet inte vem vi är, men följ oss. Nu är jag hemma igen och jag har haft en så otroligt rolig dag. Jag har verkligen haft jätteroligt idag. Nu hade jag tänkt att visa vad jag köpte. Och första saken jag köpte, det var den här Pollys ryggsäck. Eftersom att jag redan har Mollys, som ni ser här i bilden. Jag har på alla konserter med mig. Och så har jag redan Hollys också och jag använder dem väldigt, väldigt mycket. Och en ryggsäck är faktiskt väldigt bra att ha. Det är, alltså man kan typ inte få för många ryggsäckar, det är alltid bra att ha. Så då köpte jag den här. Nu är det kanske inte bästa ljuset här, men det är ju för att det är kolsvart ute och sent på kvällen. Men det står Girl Power på den. Och så är det en ryggsäck, jättefin. Så har den så här ett stort fack här. Och ett litet fack här fram. Jag har precis kommit hem, så mina grejer är fortfarande lite kaos. Jag vet inte riktigt vart jag har allt här. Jag köpte en Pollymössa eftersom jag redan har Mollys och Hollys. Så köpte jag även en Pollymössa. Den är bra att ha nu när det börjar bli kallt. Jag tänkte sätta på mig den. Men jag har ju katt, eller jo, katt har den på mig. Det går ju inte. Jag kan inte liksom gå runt med den så här. Nej, det där såg jättehemskt ut. Osmart jag är. Och sen så köpte jag bara en sak till. Och den är inte till mig, utan det är en födelsedagspresent till min kompis. Men hon vet redan att hon kommer få det här. För det var hon som frågade mig om jag kunde köpa det till henne när jag var där. Och då sa jag att ja, jag köper det som en födelsedagspresent. Och då var det den här. Köpte jag en Love Tour t-shirt. Assnygg, verkligen. Så den ska min kompis få. Sen så har Dolly Style signerat lite saker. Så tänkte visa det också. Och först så signerar de den här tröjan. Alltså det börjar bli väldigt mycket på den här nu. Tänk när den här är helt fylld. Alltså på typ överallt. På ärmarna, på framsidan och på baksidan. Verkligen överallt. Så går man runt med den här på sig. Alltså hur coolt är inte det? Nästa sak har vi här. Det är en bag. En Mollycorn bag. Jag har haft den här baggen ganska länge, men de har ju inte kunnat signera den. Eftersom att de hade inga spelningar innan Love Tour. Så då tog jag med mig den här gången. Så då har Molly signerat den, för jag ville bara att Molly skulle signera den just denna. Och så står det världens bästa Julia. Alltså så gulligt. Alltså jag såg inte ens när hon skrev det här. För när hon skrev det här så stod jag fortfarande framme vid Polly som var först. Så jag såg inte när hon skrev det förrän hon visade mig det efteråt, men hon visade mig det sen när jag kom till henne att hon skrev det på. Det var så fint. Ni vet den här mappen som bara Molly signerade förra gången, nu signerar Holly på den också. Så nu har alla satt och grafer på den igen och här låg en teckning jag fått av en av er idag. Jättefin teckning! Tack så jättemycket! Sen så har de även signerat min biljett här. Så den har de signerat och kanske typ 2 biljetter till, jag vet inte, det är inte ens, det är till andra konserter, eller inte andra konserter, men alltså andra Dolly Style-konserter. Och ännu en biljett till, oj hur många biljetter hade jag här i? Okej, jag hade visst 4 stycken biljetter här i och alla är signerade nu i alla fall. Så det är ju bra, alla biljetter signerade. Det var det jag hade köpt och det som var signerat. Och jag har verkligen haft en fantastisk dag idag. Jag har haft så otroligt roligt. Jag trodde att det typ skulle bli lite sorgligt. Det var lite sorgligt i början när jag kom dit. Och man visste att det var så här sista stoppet. Men så var jag där med en kompis. Och då blir man ju glad. Då blir man alltid glad. Och sen så träffar man Dolly Style. Då blir man såklart glad. För att de sprider sån glädje och det är så kul. Så även om det var sista Love Tour-stoppet, vilket är hemskt, så hade jag askul
Och jag har haft en riktigt bra dag. Och jag hoppas på att Dollars Day kommer att ha konserter snart igen. Man vet ju inte. De har inte sagt någonting än. Men vi hoppas verkligen på att de kommer ha fler konserter snart. Men det här var allt för den här vloggen. Jag hoppas att ni gillat att hänga med mig idag. Och jag hoppas att ni har haft lika roligt som jag har haft. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort att sprida kärlek. Hejdå!